God morgon. Klockan är cirka 10:30. Och ja, jag har precis vaknat. Solen skiner idag så jag ska väl ut och skata som vanligt. Jean-Marc Solé, hur känns det att vara ute på skateboard? Ja, det är jättekul. Ja. Åh! Kommer ihåg när jag såg Hannes första gången. Skejtade en klassisk spot i Karlshamn, hydrokurven kallar de. Alltså alla skejtade där hela tiden. Alltid ett gött häng. Och då kommer lille Hannes och piskar upp oss allihopa, 12 år gammal liksom. Började alltid hemma hos Marianne, hans mamma. Väntade på att han skulle vakna. Vi satt där, drack kaffe, kollade på skatefilm. Sen väntade man några timmar till. Så blev det skatepepp och sen gick vi ut och bara körde alltså. Ja, good time. Den gemenskapen, fan jag saknar den än idag. Det är ju så inpräntat i skallen på det här hänget. Men det som jag är glad över det är att vi fortfarande än idag, när vi väl träffas, är det precis som att vi lämnade hans bakgård igår liksom. Vi är på sjukt olika plan i livet allihopa. Men när vi träffas då är det som back in the days liksom. Då är alla på samma nivå verkligen. Helt dum huvud. När man var kid, då hade man inte jättemycket bekymmer. Det enda var att ens föräldrar ringde en och sa nu ska du hem och äta mat liksom. Annars får man inte skejta. Nu är man äldre, man har mer måsten. Men varenda gång jag ställer mig på en skateboard så är det som allt bara... Alla bekymmer, alla måsten bara... Jag stänger av och fastnar liksom i min bubbla med mina vänner. Där jag mår hur bra som helst. Och det är ju helt magiskt. Nu har jag tappat en skruva. Det är inte bra. Fick du brädan precis eller? Ja. Vill du ha den här? Får jag? Ja, det är klart. Gärna. Klart. Ja, det vet du. Ja, tack så jättemycket. Vi ses. Ha en bra dag, vi ses. Ja, detsamma. Ha det fett. Hej. Hej. Och där boostar man sin karma lite. Det är alltid kul att göra någon kid glad. Så är det ju. Framförallt vill man ju få fler att åka skateboard. Så ser jag väl. Men det är bra blät alltså. Skitbra. Jag kommer ihåg första gången jag såg Chans. Jag var kid och växte upp liksom, så att man ju kollade på Rise Up-parten med Chanis. Det kommer jag ihåg när jag var liten. Det var jävligt fett. Några år senare så hamnade de på samma team som han. Det var ju jävligt stort liksom. Sen hela grejen med News har det varit kul liksom. Och det är ett gött gäng som man älskar att skejta med. När jag började skata, då åkte jag och min mamma upp till Stockholm och köpte min första riktiga skateboard, och det var en Newsel-bräda. De gjorde det roligt liksom. Det handlade inte alltid liksom om att göra de absolut de bästa tricksen, utan det var ju liksom att ha roligt på brädan, och man såg verkligen det
i deras content och det de släppte. Liksom. Och nu när jag är med i teamet och får skata med de som har varit mina favoritskatare, och de är liksom som min andra familj, och det gör ju att det är en overklig situation. Det känns som att det är för bra för att vara sant. Giannis nivå som han skater på, det är nog enkelt för oss att bli blinda och inte se hur duktig han är. Med tanke på att vi har alltid skatat med honom. Men när man väl kommer till en ny park, en ny stad med Giannis, och man ser alla kids, inte bara kids utan även äldre, så liksom tappar haken när Giannis slänger upp trick, och han gör det så enkelt, så naturligt. Han skater på ett sånt sätt så att han får svåra saker, får han till att se väldigt enkelt ut. Och det är där för mig som jag är en komplett skateboardåkare. Man kan inte bli fullad. Och det är väl ganska unikt, känner jag. Vilket gör man vill alltid bli bättre, och det tar aldrig stopp. Och det är helt fantastiskt. Jag tycker det. Du kan göra vad du vill med brädan. Du gör det när du vill, hur du vill, var du vill. Jag tror det är mycket därför man har hållit på i 20 år nu, och det är fortfarande lika kul.